Hörru, Olle. Och Lars. Fan, det ser inte bra ut här ute. Jag måste täcka dem här sen. Kvällen får regna nu. Det ser inte bra ut. Förbannade skit. Vintern är härlig, ja då har man kul. Och häller man vatten på bilarnas hjul. De står ju stilla så de fryser fast. Kasta känns snöboll med välriktat kast på faran som kommer med hatten på sne. Fem öre kan han om alla är med. Vi honkar på bilar och traktor och buss. Till plugget så tog vi oss alltid en tjus. Massor med bus på gårdar och gator och hus. Portvaktens kärring var ilsken och tvär. Portvakten själv bara gormar och svär. Vi stal deras hund och band fast den i trät. Långt borta i skoga så kärringa grät. Yrken var borta, oj oj vilket knäll. Vi lämnade tillbaks den och tanten blev snäll. Vi honkade på bilar och traktor och buss. Till plugget så tog vi oss alltid en skjuts. Massor med bus på gårdar och gator och hus. Har du hört den förut, Lars? Rolle? Rolle, får sjunga lite och sjunga upp dig, Rolle, för fan. Den där är fin, den där Hammerångesången, Hammerånge. Hammerångefjärden, se på mig. Hammerångefjärden, se på dig. Hammerånge. Hammerångefjärden ligger varm om hjärtat, tralalala, tralala. Hur är det annars, Lars? Helvete. Lasse, Lasse, liten. Börjar växa. Hur fan? Gurken har inte kommit upp än. Det är lika bra väl det. Där ute också har satt gurka. Fan, det är kallt i jorden nu. Det är inget bra det här, Lars. Man ska inte vara så sen, så tidigt som jag är. Man ska ta det lugnt. Här inne klarar de sig. Men det är värre där ute. Jag ska täcka dem redan nu. Den där spillbiten. Spillbiten. Det är lika bra att täcka dem. Det blir lite varmt i alla fall. Här ska det komma upp. Västeråslanggurkor. Det gör lite nytta när duken, säger de. De lär det. Lite nytta gör den. Det är sant. Jag tror jag fick offra dem här. Det är alltid för tidigt med gurkplantor. Det kräver en viss värme i jorden. Har du förstått det, Lars? Så det var så jävla svårt det. Ja, jag har bara en hand, Lars. Den här fröken vänster. Vad är en rulle här för fan? Vad ska jag snåla? Varför är jag så jävla snål för? Va? Ja, men här ute behövs det inte. Det är värre här ute. Här ute. Här inne klarar det sig. Ja, det blir minusgrader. Det är liksom... Det ska bli varmare till helgen. Men sen vet de inte. Vad kan det slå till med? Helvete, kan bli svinkallt, vet du. Man får vara försiktig. Man får inte lita för mycket på Polman och Polmans lilla mamma. Polman. Nej, som blöder upp. Det är bara att dynga på, vet du, och säger att nu ska det bli så och så, sen blir det inte så. Man måste liksom vara försiktig. Sila klycket. Sillanpää, sa du. Rotsia. Ska den ligga kvar här också? Det är det som är problemet. Vi frånstår den här.
så att det blåser bort. Nu har vi ballast. Där är ballasten. Det finns en på den här sidan också. Det gör 3 grader, säger de. 3 grader. Så här, Lars. Det är 3 grader. Ja, men det är bra att det kommer vatten. Det gillar jag. Jag har inget problem med vatten. Så det, är hit. Det tycker Fribacken om. Han blir fullt i mina... Ja, det har inte kommit mycket. Det är inte mätbart än. Det ligger på 10 fortfarande. Man kan sätta en trätt här, Lars. Då blir det mer vatten. Men det är fake då. Fake news. Och bilen blir ren. Här, Olle, måste investera i en annan prom nu. Fan, det är bara att kolla. Åk runt på gamla bilar. De håller på att reparera bilar och frågar om de har något gammalt, säger. Sen byter du, säger du att du kan göra ett byte, säger du, med din som du har. Förstår du? Så de får lite, då får ju de lite att laga. Det, man ska vara fräck, vet du. Det gjorde jag när jag skulle köpa tv en gång. Jag gick runt på tv-butiken i Katrineholm. Charlie här i Vallan tyckte synd om, för det fanns en begagnad, sa. Jag har aldrig köpt en ny tv, vet du. Jag har aldrig köpt en ny bil heller för den delen. Jag klarar mig. Varför ska man göra det för? Det finns gamla. Bättre begagnat. Ja, det är inte att vara snål. Det är bara att vara, alltså, fri från... Är man så jävla dum som man sätter sig i skuld när man är direkt i livet, då får man skylla sig själv. Alltså. Det är inte meningen att man ska vara skuldsatt. Hallå, Lars. Nu kan vi det här.